Jag är tillbaka med en annan video. Det här är Geometry Dash Meltdown, inte Geometry Dash Sub-Zero. Det finns också en som heter Meltdown och den ska jag spela nu. Får vi se hur det går med det. Så det är ganska bra vatten nu i alla fall. Får vi se hur det blir. Jag är superkoncentrerad. Neps. Nu tänker jag vara tyst så jag kan vinna enklare. No. Jag måste vinna det här. Nej! Oh nej! Varför du måste gå igenom nyckeln? Kanske den där nyckeln är från någonting. Nej. Vad är det här?